Här ligger de nu. Strömmingsflundrorna. Några med senap, dill och äggulorna. Och sen kaviar. Och nu ska vi på lite dill på de här grabbarna. Dill och kaviar. Salt och peppar förstås. Det vi har också. Vi har lite grahamsmjöl på dem. Här ligger en och väntar. Sådär ser jag. Ja, mitt stekpanna. Ja. Och nu kommer belöningen efter en liten stund vid spisen. Solen skiner in. Höstsolen bräker sig in genom fönstret. Strömmingen ligger på tallriken. Nu är lunch. Jävla namma. Ha det bra.